rasar gör Björklund till fjärde, Nina Hök till en sjätte. Och ut på sista varsin. Mimmi Jörns har problem här och stannar på startdakan. I ledningen har vi... Pannot som har alternativet kvar och Aberg precis sista varvet i den luckan som är nu. Kommer väl inte räcka till, utan jag tycker att det luktar fördel för Kjell som ligger på andra platsen. Pannot försöker ladda på där borta i Västlundsborg, får lite stoppstad vilket gör att Kjell närmar sig ytterligare. Och så har vi en noseplant skulle det heta i ledningen och går Linda upp i alternativet här. Och det kommer vara så jämnt när hon kommer här, för nu kommer Petra på nedsidan och Petra kommer med bra fart på nedsidan och kommer ner sida vid sida, men det är Petra som pressar sig upp till ledningen. Petra upp till ledningen. Ja, då var känslan, jag hade ändå rätt där. Vi ska se vad Linda kan hitta på inne mot mål här. Ser ut som Linda skulle behöva ett par nya framstötdämpare på den där saben faktiskt. Gungar och Rätt, hon kommer upp på insidan och attackerar och de ligger sida vid sida in mot mål och Linda lite kräm i regin. Linda Abrahamsson som ändå i sista kurvan kan ta sig förbi och uppe till hitseger. Köpings FRK, 757 Marine Orien Köping, 758 Emelie Johansson Rasbo, Team Johansson Motorsport, 759 Jesse Lundahl Eksjö och 756 Jossan Kjetilberg från Karlskoga mellan Bjurtbil AB. I ledningen har vi då en grön folkvagn som verkar som han stannar där nere. Folkvagnen stannar, kolla, det är någon som köper oss förbi, sväng ut och åk runt. Kolla på Johansson går upp i ledningen. Jag har aldrig varit med om tafattade kärringar. Nu får ni fan skärpa det, ursäkta uttrycket. Alla står bara vänta på sin tur och får åka förbi. I ledningen har vi... Barfält ligger på sjätteplatsen. Barfält kommer upp att attackera på insidan där i golfen. Men tar sig inte förbi. Barfält har fått en liten touch i skogen. Och jag tror att vi från Barfälts sida kommer att få se en riktig attackkörning nu. För att när han lägger den sidan till så åker han fruktansvärt fort. Och vilken hänga han kastar upp på golfen in mot långböjen där borta. Men det blir inga skiftningar utan de ligger på ett pärband samtidigt som Järman går upp och tar alternativspåret här. Jesper Nilsson får riktig rattfladd där borta och gör att Filip Järman kommer ner och behåller ledningen. Vi har Mylan på andra platsen. Vi har Maja Larsson på tredje platsen. Hellström har kommit upp på fjärde platsen. Jesper Nilsson är nere på femte platsen och blir attackerad här utav David Barfält. Men Barfält tar sig inte... Skulle bara veta när karaoke-maskin kommer fram. Edvin Johansson, MK Ron och Linus Olsson nere vid startdakan och bränner här. Och det blir Rasmus Broberg som kommer ut först för Edvin Johansson. Sen har vi Robin Åkerstrand, Filip Kardell. Och sista platsen Simon Andersson, så har vi Linus Olsson där. Och då släpper väg ner från plattan och ska vi se vem som är snabbast väg upp till ledningen. Och Olsson får en bra start i Lillgården och kommer upp till ledningen. Ja, den är helt otrolig den Lillgården faktiskt. Och så har vi någon som kör lite terrängkörning där ute och det är Lennart Eriksson i 245 som... Så 5 poäng. Vi ska ha Jennica Endefors från Robert Fors med 5 poäng. Och släpper iväg. Vem är det som var den bästa starten? Jo, det är 731 Jennica Endefors från Robert Fors som sticker upp till ledningen. Det är Linda Andersson från MSK Hammaren som ligger där på andra platsen. Och det är så att det var Anna-Karin Palmlot från Laxå som kommer loss på tredje. Har vi någon som parkerar ut på inneplan där? Ja, får skicka fram... Vi vill den festivalgröna Volvo när först över mål. Då ska vi andra skrika ett vrål från Gästrike. Ja, han börjar ju galet tydligt och kommer upp till ledningen direkt från start här. Så är det Åkerstrand som var bra på gång, men så snurrar hon bort där och då blir hon stående åt fel håll. Och istället om andra platsen där. Så är det Sabina Ramqvist och så är det hårt om tredje platsen. Det är väl Angelica igen som kommer upp på insidan. Ledin är stark på yttersidan där borta och Ledin kommer att komma upp mot andra platsen. Och nu får det här grejer. Det kommer att vara massor av bilar som står kvar här nere på startplattan. Håller på startrakan. Annelie Andersson och Lotta Hillner som...
kvar i vägen. Sandra Åkerstrand, ingenting annat. Sandra Åkerstrand är som ute och åker nu tillsammans med Andri Andersson. Då har väl Rosa Lidin kommit igång och vi får även igång Janne Edepil. Så går ni med i våra grupper så får ni lite information om vad vi brukar syssla med. Nu släpper vi iväg starten och vi ska se vem som får den bästa starten. Jo, det är starten på grund av det där. Kvällenlina Hansson kommer upp till ledningen. Det blir lite kalla blick här i starten. Vi får en bil som blir stående åt fel håll. Det är Marinette Eriksson från SK Sala då. Vi får se om vi skickar i backen och komma igång. Och det är fram i ledningen så är det alltså Hansson. Det är högre än Jessica. 750 Annika Isaksson. Bofors och festivalgänget. Sofia Andersson, Nyköping. 3 Lövgren upp i ledningen från Gästrik RT för Lina Sättström. Då ska vi se. Jag trodde att Holmstig skulle gå på alternativ direkt på det första varvet här. Frågan är hur det där kommer att bli. Petra Nordqvist kommer ner och tappar ner till fjärde. Evelina Andersson. Och så krokar de ihop lite och Evelina får upp på krosshoppet och ner. Och så lägger hon sig på sida. Aj. Satt ventilen, han var upp och slog en buler i motorhuven där. Och det är klart att det kanske varit lite för mycket av det goda där. Och det är det så att vi har här framledningen och Jonathan Andersson är från Ludvika i sin Asta. Och så kommer Åkerstrand att attackera på utifrån här. Åkerstrand lätt upp till ledningen, lägger till en liten bredsida där. Men Åkerstrand upp till ledningen då. Jonathan Andersson får släppa av och han tappar ju fortfarande från äldre framledningen. Wolfram ligger på andra patten och det är en riktigt tuff rackare att ha bakom sig. Han har bra många rävar bakom öronen. Han går upp och tar alternativet direkt samtidigt som Fornell gassar på. Gassar bort sig helt och hållet upp i vallen där. Hela gänget där bakom går upp och tar alternativet. Och vi får ut på andra platsen då Lennart Eriksson. Bra start på granater ute på femte spåret. Missar lite när han ska skicka i två men ska väl kunna hålla i en upp. Det gör han inte istället. Och så är det Kent Jansson. Kent Jansson är det som drar det längsta strået. Och så har han fördel att ta in ett spår. Det är Granat som är stark där och så får Granat bort och så rullar Jansson. Jansson rullar där borta. Kommer ner på alla fyra igen och då är det faktiskt Erki Tarpila som är upp till ledningen. Det är Tarpila upp till ledningen. Nästan bara 14 poäng vi pratar om. Har gått med tummen upp och släpper iväg ner Anneli Andersson från femte spåret som var det bästa start. Missar lite när han skulle lägga i tvåan. Kommer ändå upp till ledningen och Anneli Andersson. Och så är det tre lirar som slås i bredd då. Om andra platsen och så är det igenom som tar iväg och blir stående ut 26. Och där nere vid startplattan så är det då ganska så tajt. Det är 702 och 752. Så har vi då Nina Höök på ytten där och sen så sladdar och far lite grann. Det är Carolina Hansson som går upp i ledning för Nina Höök. Linda Andersson på en tredje plats och Carolina Hansson. Får hon något problem där? Lina Höök, så ser om hon kan vara rullad där. Då har jag kört samma, det kan jag garantera. Ut för det sista här har vi Nina Höök i ledning. Före Linda Andersson så har vi Evi Nestor som letar luckor på henne, Ida Törnhult. Och där försvinner hjulet för Carolina Hansen. Och Nina Höök har ju byggt upp ett rejält försprång. Det är fasiken också att den behöver ha 3-2 hit innan hon kommer igång. Och det är Mimmi Örn som går upp i ledning. För Janne Jakobsson och så är det då Camilla Wistemar i sin perso. Och Camilla Wistemar backar baklänges där borta. Det händer jättemycket grejer i andra böj. I ledning Mimmi Örn för Janne Jakobsson. 753, Ilja Wistemar från Lappmarken med 10 poäng. Och då släpper iväg från plattan och bästa starten på Moberg. Alltså Mittsson lite, de ska lägga i två men kan han komma på yttersidan. Han kommer på yttersidan och så får en riktigt raggar kasse. Och då får hon av och han klarar sig från att rulla men i det djupaste diket hon kan hitta parkerar hon. Och det är tre bilar, det är fyra bilar som står kvar. Wistemar kommer upp på banan, det gör det din också. Emma Larsson är mot Stockholm. Och Moberg står ju Pyret upp på alternativet. Hon missar kraftigt när hon går upp i alternativet. Pyret är absolut inget bra alternativ och hon kommer tappa ner. Hon kommer på fjärde plats i alla fall där då. Ulle Sjödin återigen får se sig passerad av bilar som kommer ifrån alternativet. Isaksson på tredje platsen försöker att pressa på. Pyret Örn snurrar bort sig. Pyret Örn snurrar bort sig. Blir stående så att det är fel ålder och blir lite kallabalik tillbaka. Kommer Kjetil Berggård från sjätte platsen upp till fjärde platsen. Det är som luckat är ingen fara utan hon håller undan i sin suveräna ledning. Men Maria Karlsson ska du kunna greja och hålla den här andra platsen. Annika Isaksson. Ja det är de två som det står emellan när det handlar om andra platsen. Vi kommer in. Annika kommer på en attack på insidan. Kommer hon ta sig förbi det? Ja så får hon in i räcket istället. Annika får in i räcket och blir stopp för båda två. In mot mål i hit. Seger i alla fall för Anna-Karin Palmroth. Är stopp för bägge två där i motorsport. Motorsport.
Och kanonhårt då. Det är Therese Eriksson upp i ledning. Och så kommer vi kanske på dagens andra rullning. Det är Sandra Åkerstrand som gör en riktig piruett ner. Jag hoppas det gick bra med honom. Jannica Jennefors står kvar här på startrakan. I ledning har vi Therese Eriksson för Angelica En och Jane Svedhjelm. Och så har vi fått igång Jannica Jennefors. Vi har Amanda Norman på femte spåret och det är Maja Larsson som står på sjätte spåret. Maja Larsson som får en bra start där ute på ytterspåret. Amita Lindholm ska lägga i tvåan istället då. Så är det Linus Åkonen från den förra Askersund. Så hård batalj om första platsen och så får de iväg riktigt ordentligt. Maja Larsson blir stående upp i vallen där. Jonas Jansson ifrån MK eller från Rasbörd som kommer att stå på andra juniorernas platsen. B-final som släpps iväg av plattan där. Och vem är det som ska komma upp till ledningen då? Elman är bra med i mitten, men det blir Eliasson som drar den extra tråd. Simon Eliasson upp till ledningen alltså. Elman ligger på andra platsen. Så är det Marcus Eriksson som kommer upp till tredje platsen. Jonas Hellström ifrån Strängnäs ligger på fjärde platsen. Och kommer han upp och attackerar där på insidan. Tar sig väl upp till tredje platsen. Jajamän. Jonathan Andersson hängde med där också, så nu såg faktiskt inte jag om han gjorde en vurpa eller om det bara var ett stopp för han där. Och det är Janne Fornell som är snabbast iväg med sin 1500. För Benny Fransson. Oj, hur gick det där med Esa Silvasti? Den CRX-en ser inte så jäkla vacker ut. Janne Lillegren kommer igång. Han var uppe här med tårta idag. Vet du, sköts in om inte det är så att Janne Lillegren fyller år idag. Kan vara så. Benny Fransson. Rockstar-tävlingen här igång. Dubben var i krukan. Var 212 dubb. Och imorgon så är det en ny tävling. Jo, det är det. Nej, A-final junior tror det är. Ja, A-final junior. Jag har inte ens läst upp det. Erik Bläcker, Anders Fest, Alexander Westler, Robin Åkerstrand, Gustav Olsson, Filip Fjärman och Rasmus Broberg. Upp i ledning har vi Kung Alex! Kung Alex upp i ledning före Robin Åkerstrand. Då ska vi se. 667 alltså Erik Bläcker från Arboga. 651 Alexander Westerlund, han är i ledningen. Han jagas av 666. Robin Åkerstrand från Östernärkes RMC. Han menar och Ekström Spygg AB. Och sen är Alex Westerlund ut och sladdar och far! Då är Alex Westerlund ut och sladdar och far! Och det händer någonting med hans bil. Då har vi Robin Åkerstrand upp i ledning före Erik Bläcker. Det går en drivaxel för Alex Westlund. Robin Bördan Åkerstrand i ledning för Erik Bläckers. Erik Bläckers har vunnit festivalen 2010. Ja, Rasmus Broberg på tredje platsen. Fjärde har vi Filip Järman, femma Gustav Olsson. Så har vi då Alex Westlund med drivaxelproblem på sjätte platsen. Robin Åkerstrand. Vad fin du var. Vi har alltså en jätteskitig funktionär här nere. Alldeles full i lera. Robin Åkerstrand ut på det tredje varvet i ledning för Erik Bläckhus. Vi har Filip Järman på tredje, fjärde platsen Gunnar Olsson, femma Rasmus Broberg. Robin Åkerstrand i sin nybyggda Saab 99. Jagar på borta i Västlandsböjen. Går han upp i attentivt spår och går Erik Bläcker och ordinarie spår. Ska se om Robin Åkerstrand kan komma ut först. Det är Erik Bläcker som går upp i ledningen för Robin Åkerstrand. Erik Bläcker, Robin Åkerstrand, en envig i täten. Nu har vi då Alex Westlund som har fått stopp på grejerna. Så är Erik Bläcker långt ute. Så kommer de ner på startrakan igen. Erik Bläcker för Robin Åkerstrand. Gura Olsson, Filip Järman och Rasmus Broberg. Men Rasmus Broberg har väl en framgångsfotering eller? Ser nästan lite konstigt ut där på vänster fram. Han ska kika när han kommer. Det såg så ut att det var dåligt med luften. Erik Bläcker i ledningen. Ska Erik Bläcker vinna en gång till? Han vann ju 2010. Han jagas av Robin Åkerstrand. Åkerstrand han laddar på. Så när han är in i bilbörsenböjen så är de nästan helt i kapp varandra. Sista varvet de går ut på med Erik Bläcker för Robin Åkerstrand. Vi har Gura Olsson, Filip Järman, Rasmus Broberg. Ner i Västlundsböjen är det Erik Bläcker före Robin Åkerstrand. Och Bläcker ska upp i alternativet! Bläcker går upp i alternativet, här kommer han då! Robin Bagan Åkerstrand är upp i ledningen! Robin Bagan Åkerstrand är första års junior, ska han ta in där! Nu gäller det att ha närvarna i behåll, här kommer han! Robin
Åkers, Strandhörsten, Närkes RMC tar hem 2012 års Motala festival för junior. Vilken körning han presterar där. En lilla knatten ifrån Österrike, knatten tvärande hög. Gurra Olsson blir trea, fyra för Filip Järman, femma Rasmus Broberg. Och så tyvärr då för kung Alex Westlund blir en sjätte plats, men han är ändå en kung i vårt hjärta. Eller hur, Gästrike? De vill se. Jag såg en som grupp.
Och det här är framtiden alltså. Det är så här de ser ut. Våra yngsta förmågor. De får ju det bästa av oss här. Nu ska vi göra ett tredje försök, ta tredje gången gilt här. Tummen upp har gått ner på startplattan och den här gången går det bättre och släpper det iväg. Grymt jämt av startplattan och vem ska ta hand om ledningen? Det blir Jan Lundgren från Hammaren som får den bästa start tillsammans med Edgar. Arne Valfridsson lopp på andra platsen. Olsson blir stående så fel. Arne gör en power turn och kommer åt rätt håll igen men ligger nere på sjätte platsen då. Och då får vi se vad han kan jobba sig upp till därifrån. Fortfarande alltså Jan Lundgren från Hammaren där framme, ledningen Arne Valfridsson ligger på andra platsen. Vi har sen Ronny Bergqvist då som ligger på tredje platsen. Första bil upp i alternativet var Christer Johansson ifrån sin fjärde plats. Kommer upp och kommer att tappa ner till femte platsen för det är Becky Johansson som kommer upp till fjärde platsen då. Fortfarande fram i ledningen så är det Jan Lundgren från MSK Hammaren. Arne Valfridsson halkar ut ganska långt ner i målböjen men inga problem att hålla undan utan han har bra fart i grejerna. Och ut på start och mål här så Arne bra drag utan oss. Arne du skulle ha vågat hålla i lite. Jag undrar om du inte hade chansen att gå upp på ledning på ytterspåret där borta. Vi kommer in igenom Västlundsböjen. Fortfarande Lillbubblan med Janne Lundgren ifrån Hammaren där framme i ledningen här. Illorangea, Lillbubblan först i fältet och kommer vi bort mot alternativet. Det går Valfridsson upp i alternativet här då. Och det gör Becky Johansson också. Och Valfridsson kommer ner på en tredje plats här. Ja, frågan är hur långt det här ska kunna räcka till då för Arne Valfridsson. Tyvärr så har det ju blivit stopp för Robban Olsson ska vi säga också. Precis efter målböjen, bilbörsenkurvan. På start och mål här så har han fått stopp och fått kasta in handduken. Det var ju lite tråkigt för att Robban Olsson har kommit att bli lite av en favorit för mig faktiskt. Just framförallt tack vare den här härliga bilen som man har. Och det är Jan Lundgren från Hammaren som vi har där framme i ledningen. Vi kommer bort med alternativet. Ingen går upp där. Det är så att både ledande Jan Lundgren och andra placerade Ronny Bergqvist ifrån Vara ska upp och ta alternativet. Och Arne Valfridsson på en tredje platsen ligger i bra läge för han är i kapp de här bägge nu. Och det syns nästan på Arne att han vet om det. Han ligger och avvaktar lite där bakom och kör lite rutinerat och ligger och avvaktar för att inte göra några dumheter. Vill inte bli inblandad i några onödiga dueller och dra på sig någon flagga eller någonting sånt där utan... ligger där bakom bara för att vänta på rätt läge och avancera upp i fältet. Och nu är det så att Lundgren får en liten lucka där borta. Och då har vi en bil upp i alternativ och det är Ronny Bergqvist som går upp. Och då får vi Valfridsson upp på andra platsen. Valfridsson upp på andra platsen. Bergqvist kommer ner och håller tredje plats. Christer Johansson på fjärde platsen. Bäcke ligger nere på femte platsen. Fortfarande där fram i ledningen Janne Lundgren från MSK Hammaren med varvet kvar att köra. Med varvet kvar att köra Janne Lundgren från MSK Hammaren då. Och vi ser hur Arne Valfridsson närmar sig återigen och ligger nu bara en, två meter bakom. Ligger och avvaktar. Genom Västlundsböjen och vi ska strax få avgörande ett stund här nere. Lundgren från Hammaren som ligger där fram i ledningen kommer bort mot Björkurvan. Och där viker han upp i alternativ och det är ingen snack om saken. Arne Valfridsson. MK-ratten kommer ner här och han har ju ett gott försprång att gå på. Janne Lundgren kommer ner och håller andra platsen och då kommer vi in mot målböjen. Bilbörsen kurvan, händer det något om andra platsen? Det är attack om andra platsen med det Arne Valfridsson. Janne Lundgren in på en andra plats ett par centimeter bakom Ronny Bergqvist. På fjärde platsen Christer Johansson. Bengt Johansson in på femte platsen. Och sjätte platsen kommer att gå till Robban Olsson då i Lillgolfen. Och då är det damernas A-final. Hur såg det ut i damerna poängmässigt? Hade vi två fullpoängare hade vi där, ja. Han kommer redan och smyger lite fram här. Han tävlar för MK-ratten. Han heter Arne! Kallad pastor. Ja, men det är ingen pastor på riktigt. Nej, det är inte, men jag har ju varit gift med min fru här jättelänge sedan. Och då lovar vi varann evig trohet tills livet har gått ut. Toto, däremot, han har gift sig med Nina. Och han lovar bara att jag ska älska dig. Jag har lust. Du är ogift, eller hur? Ja, det stämmer bra det. Alla tjejer kan ju... kom hit och pröva och jag kan viga er och då blir det så att du kommer att lova jag kommer att älska dig om jag har lust. Ja, precis. Arne Valfridsson.
Ja, vilken god bit han är. På andra platsen tävlandes för MSK Hammaren, Janne Lundgren! På tredje platsen från Vara MK, Ronny Bergqvist. På fjärde platsen har vi Christer Johansson från Vadstena RC. Andersson flipps av på tredje spåret. Vi har Anneli Andersson träske på fjärde. Och så är Holmstig och Fidja Börjesson. Men det är Anneli Andersson som går upp i ledning. Nu är det Linda Avransson och Oskar Kjell. Men det är Anneli Andersson träske upp i ledning med den lilla korsan. Den är en bil uppe i kanten och åker. Anneli Andersson i ledningen för Jeanette Kjell. Då Linda Avransson upp i alternativspåret tillsammans med Marinette Andersson. Gång av Frida Börjesson och Karin Holmstig. Och lägger sig på tredje och fjärde plats. Frida Börjesson. I ledningen Anneli Andersson för Jeanette Kjell. Anneli Andersson från backbotten upp i Arvika. I ledningen för Jeanette Kjell från närmaste Hammaren. Vi har Frida Börjesson på tredje plats och fjärde platsen är ju Team SS, det vill säga Caroline Holmstig från Sotenäs motorklubb. Så det är Linda Abrahamsson från Ulricehamn på femte och Marinette Andersson på sjätte. Och då har vi haft Anneli Andersson upp i alternativspåret och kommer Jeanette Kjell ut fortfarande på andra plats. Ja, det sa jag att Anneli var inte upp i alternativspåret, det var Jeanette Kjell som var uppe, de tappade kontakten då. Ut på det tredje varvet. Men Jeanette Kjell, Frida Börjesson, Karin Holmstig, Linda Avransson. Avransson ligger väldigt bra med här. Hon ligger där bakom och avvaktar. Hon har alltså tagit alternativspåret och har inte Börjesson och Holmstig framför henne gjort. Då har vi Anneli Andersson uppe i alternativspåret. Ska se här kommer Jeanette Kjell. Men Anneli Andersson kommer ut fortfarande i ledning. Så händer det med Jeanette Kjells bil. Den stannar! Jeanette Kjells bil stannar! Då har vi Caroline Holmstig upp på andra platsen med Linda Arnason på tredje. Frida Börjesson på fjärde. Jeanette Kjells bil stannar ju här när hon kommer ner. Caroline Holmstig, Linda Arnason, Frida Börjesson. Där har ni då tvåan, trean, fyran. Bakom Anneli Andersson som just nu dominerar av finalen här på Dunteberget 2012 för damer. Kommer hon lugnt och stillsamt över krön i ordinarie spåret. Och då har vi Holmstig upp i alternativspåret. Då är Linda Avransson uppe på andra platsen med Frida Börjesson på tredje. Fjärde plats har vi då Caroline Holmstig. Anneli Andersson från MK Team Träskup för sista varus. Då är det Linda Avransson. Frida Börjesson.
Caroline Holmstig, så har vi Marinette Andersson som har problem med växlarna verkar som, för hon åker lugnt och försiktigt runt. Och då kommer Anneli Andersson och åker lugnt och försiktigt, fast Linda Abrahamsson har faktiskt jobbat sig i kapp. Men är väl lite för långt fram. Det är Anneli Andersson från Träske. Som vanligt visar hur man ska ratta den här korsan. Anders, dubbel Anders, han kör igen och han gick inte ens vidare till söndag. Så det var Frida Börjesson och Caroline Holmstig har lite bråk i sista början. Och är Caroline Holmstig så kommer hon bli trea för att Frida Börjesson får stopp. Frida Börjessons bil stannar ju helt. Och vi har Anneli Andersson som vinner för Linda Abrahamsson. Caroline Holmstig på tredje, fjärde platsen går till Marinette Andersson Flipstad. Och femma blir då Frida Börjesson från Kungsbacka MA. Och sjätte platsen, Jeanette Kjell. Ja, vilka finaler vi har haft idag. Vad ska det då bli imorgon? Ja, det var det grymt fint och väder har ju varit med oss också. Det har ju inte gjort saken sämre. Det blir väldigt fina racer. Ja, men jag
jag tycker det är helt suverän. Stort, stort grattis ska du ha. Tack så jättemycket. Du, alltså du har varit helt suverän idag. Vad var tricket egentligen? Det är väl att det är tört och fint att köra. Säg som det är. Det var bra material mellan styret och sätet. Okej då. Så var det. Hoppa upp högt på pallen så får du ytterligare applåder här, Anneli Andersson. Och många priser blir det. Det blir segerpris och det är vandringspris och allt möjligt. Mycket pris ska du ha. Ett mycket instiftat vandringspris som sagt, vad som aldrig får första inteckningen idag. På andra platsen här i damernas A-final tävlades för Ulricehamn, Linda Abrahamsson! På tredje platsen tävlades för Sotenäs MK, Caroline Holmstig! Ja, var inte så. Caroline var en av dem som jag delade ut VIP-biljett åt som fick garanterad och gratis start här i Folkracefestivalen och måste ju säga att hon verkligen levererar tillbaka med den här fina tredje platsen. På plats nummer 4, Marinette Andersson, Filip Stahl. På femte platsen, Frida Börjesson, Kungsbacka MA. Och på sjätte platsen, Jeanette Kjell, NSK Hammaren. Och då ger vi även våra fagliga damer jätteapplåder!